Hej, här står jag med min gamla, alltså gammal för mig, men han är ju ung, yngre än någonsin. Jakob Hellman. Jaha, vad sa du nu då Instagram? Jag säger hej och hälsar hjärtligt till alla. Ja. Var det en bra spelning? Det var en bra spelning. Det blev hur upplevde du det? Jag, jag tycker att det blev jättefint. Tycker jag själv alltså, om jag får säga det. Jag var ju i publiken så jag kan bara hålla med. Lysande. Ja. Nu går vi in och tar en bärs. Jag och Jakob Hellman ska ta en bärs. Nu är du inne på film.